lite tråkigt att man inte får vissla på målen. Men det ska man inte göra längre. Blåsa mål alltså. Men det gör jag ändå. Lite roligt. Det blir för tyst annars. Hur var du som spelare? Uff. Det vill jag nog inte prata om. Jag var elak. Jag var elak på att spela. Och dum. I was old, I was young. Kanske är lite därför man vill ge igen lite då och bli domare. Kan vara så med. Domarbängen har varit en del av Smålands lokalfotboll i vad som känns som för alltid. Sexan, gud, kom hit nu! Första halvan av livet som bullrig spelare. Andra som bestämd domare. Vad fan spelar du med att spela igen, Pelle? Jag fick ett mål med dagens match när jag såg dig. Ja, men där var ju lite fika där. Det var ju trevligt ju. Det finns ju ett lag man hade dömt dem och räkmärke får man. Det är ju klockrent ju. Ja, du fick vara med idag. Hur var det? Ingen jävla offside idag. Nej, nej. Mattis är inte med idag, va? Jag är för gammal, vet du. Så här, många tror ju bara att man är emot dem hela tiden. Alltså man vill ju bara hjälpa dem. Finns några spelare som är jätteelaka, alltså. Det finns ju ingen anledning om vad det är, tycker inte jag. Vad tyckte du om domaren när du själv spelade? Oh, de var inte roliga. Och inte var heller. Nej, jag tyckte inte om dem. Gjorde jag inte. Bänga. Ja, han är legend. Ta inte de här givna frisparkarna. Ibland känns det som att han har lite personliga grejer med. Men nej, han är bra. Spela, spela! Kom igen, killar! Bra. Spela, spela! Vi spelar, vi spelar! Spela vi! Spela, spela! Spela! Spela, spela! Spela! Ja, jag vill ju att det ska vara mycket kamp och mycket spel. Vad ska det vara, mycket kamp? Och sen ska man ju inte blåsa frisparkar när det är en kamp. Om man säger, om man förlorar kampen så är det många som vill ha frispark. Och det tycker jag inte man ska blåsa. Jag är väl inte den som skickar upp kortet för allting så. Om det är någon som säger att han är dålig så kan han säga tillbaka att han tycker att spelaren är värdelös. Och poängtera liksom insatser som spelarna gör. Nej. Jag tycker det räcker så här. Jag tror att jag är ganska bra. Och har varit ganska bra. Jag har ju varit bättre än vad jag är nu. Fast nu jag börjar bli rätt bra igen faktiskt för någon annan. Jag vet inte varför. Men... Det är ju mitt liv, fotbollen. Jag tror jag ska skriva en bok om själva domariet när jag slutar. Man har ju lust att skriva om vissa människor och sådär. Var ställt Pelle där? Jag har ju funderat på att göra en lista på elaka spelare och elaka tränare. Och en lista på snälla och spelare och snälla tränare. Då kan man ju läsa om det själva sen.